Polisen i Sverige har haft 7 år av fallande utredningsresultat. Det var också bakgrunden till att en enig riksdag, dåvarande regering, polisledning och polisfack tog initiativ till polisens omorganisation. Omorganisationen är nu i praktiken genomförd, men den har genomförts under en turbulent och ganska ansträngande tid för svensk polis. Vi har haft det största asylmottagandet sedan andra världskriget. Vi har för första gången på över 20 år beslutat om införa gränskontroll i vårt land. Vi har haft ett förhöjt terrorhot. Vi har under tiden haft betydande problem med skjutningar och organiserad brottslighet.